På detta skulle det väl sitta fint att höra lite grann hur Halléns tänker när det gäller just sociala medier eller social commerce och hur man tänker inom social shopping. Varsågod, Freddy Sobin från Halléns. Tackar, tackar. Ja, då ska vi ta lite mer social commerce. Den här gången ganska så konkret hands-on. Om vi kan få upp det där också. Där får vi upp det. Ja, jag heter Freddy Sobin, arbetar inom Halléns-koncernen. Vi har jobbat med social commerce, eller rättare sagt e-handel med sociala inslag, nu i cirka 2,5 år. Vi har trott att det var väldigt viktigt för våra kunder och våra produkter. Vi fokuserar på mode. Så att vi drog igång för ett tag sedan, och det är lite det jag tänkte berätta om. Vad vi har testat, vad vi har lärt oss. Ställ frågor. Jag ska försöka dela med mig av så mycket som möjligt. Kort om företaget. Jag ska inte tråka ut er. Vi är en distanshandelsgrupp. Distanshandel har fått lite dåligt ord här idag. Men vi håller på både med traditionella postorderkataloger och e-handel. Därför väljer vi att kalla det distanshandel. Till det så har vi 3 varumärken mot marknaden som jag kommer komma in på snart. Och vi fokuserar som sagt på mode. Det många inte känner till är att vi förutom Sverige och Norden finns ytterligare 13 marknader. Alla de rosa där uppe är där vi är aktiva och säljer produkter i. Och vi kommer från Borås ursprungligen, 1949. 60 år har vi funnits. Vi är ett Boråsföretag i grunden. Vi är totalt 600 anställda, varav hälften sitter på huvudkontoret i Borås. Resten av oss, inklusive mig själv, sitter på lite andra lokalkontor. De ser ni med stjärnor där uppe. Våra varumärken då? Det här är inte jättemånga som känner till heller. Kanske i e-handelsbranschen, men inte i slutkonsumentledet. Vi har 3 varumärken mot marknaden idag. Halléns, som är någonstans i grundvarumärket. Selbes och Bubbleroom. Så som vi hanterar dem är att vi har en tydlig målgruppsstrategi. Vi jobbar mot kvinnor enbart. Alla män i publiken räcker upp en hand. Ni är diskriminerade idag. Jag är ledsen. Det känns ganska bra för oss. Det fungerar ändå. Halléns, där siktar vi in oss på kvinnan som är midlife. 30-50. Hon handlar till sig själv, sina barn, sin man, sitt hem. Hon är familjens inköpare. Bubbleroom är den lite yngre kunden, lite mer storstadsfokus, mellan 15 och 30. Och sen har vi Selbes för att gå lite längre upp i åldrarna, 55 och uppåt. Men det är nog om oss. Nu går vi in på vad vi har gjort istället. Sociala funktioner on-site, för det är lite så vi resonerar. Vi har sociala funktioner på sajten och vi har sociala medier eller sociala funktioner off-site. Och vi skiljer ganska mycket på dem, för vi ser dem som 2 olika saker. Om man tittar på den absolut viktigaste för oss så är kundkommentarer. Även kallade rating och reviews, även kallade kundbetyg, kundkommentarer, etc. Kärt barn har många namn. Och för oss är det ett kärt barn. Vi har sett att från 3-4 kommentarer och uppåt så ökar konverteringsgraden ganska drastiskt på en produkt. Oavsett om det är positiva eller negativa kommentarer. Självklart, får vi in 20 negativa kommentarer, ja då gör vi någonting åt den produkten. Då kanske vi till och med tar bort den och inte säljer den längre. Men är det bara halvtaskiga kommentarer, eller till och med 3 stycken bara enstjärniga kommentarer, så ser vi en högre konverteringsgrad i de allra flesta fall. Någonting skänker väldigt mycket trovärdighet till en produkt när andra har tyckt till och ratat den. Och det är inte bara vi som företag som säger att det här är en bra, fin klänning, den här kvaliteten, etc. Så för vår målgrupp har det här varit oerhört viktigt. Tittar man hur vi jobbar med det här så är det inte bara på sajten vi jobbar med det. Utan vi jobbar även i våra tryckta kataloger. Har en produkt fått väldigt bra betyg, ja men ut med det i tryck. Pusha för den produkten ännu mer. Den här är ju populär. Det är många som uppskattar den. Ta med ett citat från kunden i fråga. Vi använder i display, det vill säga banners också. Våra nyhetsbrev. Så att alla kanaler så tar vi ut det här och försöker hitta så mycket synergier som möjligt. Vi använder även som en del av produktutvecklingen. Så att varje morgon får varje produktchef ett mejl med alla de senaste dygnets kommentarer på just sina produkter. Det vill säga hon kan se att igår fick den här klänningen 2 stjärnor av den här kunden och hon tyckte den var lite stor i passformen. Någon annan kund klagade på dragkedjan som fungerade dåligt på hennes jeans, etc. Det är ett sätt för oss att hela tiden ta till oss vad kunderna säger. För som en distanshandlare så är det väldigt sällan vi träffar våra kunder. Här är ett sätt att komma nära dem och verkligen lyssna på det de har att komma med. Längst ner på bilden så ser ni lite grann hur vi jobbar på produktsidan. Det här är en produkt med 111 kundkommentarer. Det är just nu den på sajten som är aktuell som har mest kommentarer. Som allra mest har vi haft en produkt som har haft 249 kommentarer. Så att det snackas en del om våra produkter. Vi försöker att hjälpa kunderna, för det är inte alla som orkar browsa igenom 111 kommentarer. Så man kan säga, hjälp den här kommentaren dig. Tumme upp, tumme ner. Vi tillåter även kunderna att ställa frågor som vi försöker svara på eller som andra kunder kan svara på.
Och det vi även såg är att kundkommentarerna handlar om två saker. Var det snyggt, var det fult och sen var det stort eller litet i passform och storlek. Så därför tillåter vi även våra kunder att ge en storleksrekommendation som ni ser lite grann hintat om där till höger. Och det jag kan säga är att ungefär en femtedel av alla kundkommentarer så får vi även in en storleksrekommendation på. För den är inte obligatorisk. Fråga och svar. Vi fick väldigt mycket frågor i våra kundkommentarer. Men som vi är som svenskar så vill vi inte vara orättvisa. Så att vi fick antingen en tre stjärnor eller en stjärna på den kommentaren. För vi tvingade kunderna att lämna betyg. De ville bara ställa frågor men lämnade då en stjärna. Man kan inte lämna fem, det är orättvist. Så vi började se att produktsnittet börjar gå neråt. Men det är inte av en så att säga, rättvis anledning. Så vi möjliggjorde att kunderna kunde ställa frågor direkt på varje produktsida. Vi kan gå in och svara, då märker vi upp det som på bilden. Det här är ett svar från Hallens. Eller så går våra kunder, andra kunder in själva och försvarar eller svarar. Det är någonting som vi har sett har lett till en något minskad kapacitet i kundtjänst. Vi kan ta behöver inte riktigt lika många personer längre där. För att vi får färre samtal och färre mejl tack vare det här. Undrar en kund om någonting på en produkt så lovar jag att minst 100 till undrar exakt samma sak. Det finns här som en liten mini-FAQ på varje produktsida helt enkelt. Bloggat och blogga. Vi uppmanar våra kunder att blogga. Och tack vare Twingly så kan vi även visa upp alla de som länkar tillbaks till oss. Och visa att, ja men titta här. Lobelia, mitt liv i ord. Hon har skrivit om oss i kläder, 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 hennes blogginlägg. Som tack för det så länkar vi tillbaks till hennes blogg. Någonting jag kommer komma tillbaks till lite senare. Vi jobbar självklart med dela och tipsa. För några år sedan så var man social bara genom att ha en liten delalänk. Vi använder det, vi trackar ganska ordentligt hur mycket delas och hur mycket klickas det på de länkarna som delas. Jag kan säga att våra kunder delar ganska mycket, förvånansvärt mycket. Men det är inte många som klickar på de länkarna som faktiskt delas. Så att huruvida det hjälper oss eller inte är vi ganska tveksamma till just nu. Vid lite större releaser, när vi gör uppdateringar på sajten, så har vi använt ett verktyg som heter Kundo. Och det är för att snabbt kunna fånga in vad tycker alla om de nya sakerna vi har släppt. Snabbt kunna reagera på, har vi gjort någonting fel? För att ibland när du A och B-testar så kan du missa, du kan ändå göra fel. Det är viktigt att få kvalitativ input också. Vi länkar tydligt till alla våra sociala mediekanaler. Så att på startsidan, i vår footer etc. I vår produktmeny, överallt så försöker vi pusha även till våra sociala mediekanaler för att visa att vi finns där också. Vill ni föra en dialog där istället så gör det. På startsidan längst ner så har vi det jag kallar egentligen en crowdsourcad startsida. Där har vi tre kolumner. Den första kolumnen är de populäraste produkterna just nu. Det är de som faktiskt säljer bäst de senaste 7 dagarna. Nej, vi manipulerar inte den listan utan det är faktiskt sälj. Efter det så har vi en kolumn som heter senast eller mest bloggat. Och sen så kommer senast eller mest kommenterat. Här försöker vi jobba lite grann med realtid och visa hur länge sedan var det någon bloggade om den här produkten. Hur länge sedan var det någon kommenterade om den. Så att dels få in en liten känsla av att ja, men det händer mycket, det snackas mycket på sajten. Och sen kunna skicka vidare till bloggarna eller till den produkten. Och sist men inte minst, vi har varit lite försiktiga med Facebook. De plugins och de integrationer som finns. Vi känner att som e-handlare så är det en egen data bland de mest värdefulla som du har egentligen. Så därför har vi bara tillåtit att dela mina favoritlistor som man kan skapa. Så här gick vi ut i sociala medier när det var dags. Vi började med Twingly. Sen började vi med en aktiv dialog mot bloggarna. En egen blogg och till sist gick vi ut på de sajter som många av er är på idag. Vi integrerar eller länkar till allting ganska tydligt på vår startsida. I vår sidfutter, på vår egen blogg länkar vi till de andra sociala mediekanalerna, i vår nyhetsbrev och även på Facebook. Vi försöker hela tiden cross-promota och skicka trafiken kors och tvärs mellan allting och visa på en öppenhet. Vi är redo att ta dialogen eller ta det som behövs i respektive kanal. Vi behöver inte bara ha det i en av våra kanaler. Vi försöker syndikera ut det så mycket som möjligt så att kunden själv får välja. En aktiv bloggdialog var någonting som vi började med ganska tidigt. I januari 2009 så kände vi att nej, vi måste gå ut och tala med våra kunder direkt på deras bloggar. Så att när någon bloggar om oss så utbildar vi om att ja, men du vet väl att om du länkar till oss så länkar vi tillbaka till dig från vår sida. Tack vare Twingly. Och det kan jag visa.
Så där ser ni lite grann hur Twingly fungerar. Vi lanserade Twingly i december 2008 och såg på en månad att vi dubblerade antalet blogginlägg i bloggosfären om oss. Och på tre månaders sikt så hade vi ytterligare ökat med ytterligare 50%. Så Twingly är någonting som både har hjälpt oss SEO-mässigt, vi får många fler inlänkar, vi har ökat antalet omnämnanden i bloggosfären och framförallt får vi en korrekt inlänkning som också skickar trafik tillbaks till sajten. Som tack för det så visar vi upp bloggarna och deras länkar på vår startsida och på produktens sida och skapar en liten thank you economy. Det blir en positiv spiral. Länkar ni till oss så länkar vi till er. Och som bloggare så är det du vill ha. Du vill ha trafik, du vill ha läsare. Det är något som har varit väldigt positivt för vår del. Vi beslutar oss även för att ta dialogen direkt på bloggen. Så att är det någon kund som klagar på oss men som inte går direkt mot oss och säger Hallens, varför har ni gjort så här? Utan pratar bara, så att säga, beklagar sig. Så går vi in och bemöter direkt på bloggen eller mejlar bloggen i frågan. Så sen som förra veckan så mejlade vi en bloggare som klagade lite grann över leveransen. Hon blev så tacksam att vi mejlade henne och uppmärksammade hennes fall att hon sen skrev ett positivt blogginlägg efter det utan att vi behövde be om det. Och självklart, man räddar varumärke. Sist men inte minst har vi börjat lyfta fram bloggare i vår egen blogg. De som bloggar om oss. Någonting som ytterligare stärker hela förhållandet. Att man lyfter fram de som så att säga, är schyssta mot oss. Kanalfokuset. Vi kan gå tillbaks. Så där såg det ut när vi började. Hallensbloggen, stor och fin i mitten. Där skulle allting ske. Så är det inte riktigt. Det är här allting sker. Facebook. De andra kanalerna ligger runt omkring och är ganska perifera idag. Det är Facebook vi får allra mest engagement från, allra mest trafik och försäljning ifrån. Min tid är ute. Ska jag fortsätta lite igen? Jag kör på. I de sociala kanalerna så har vi lite anpassad kommunikation, anpassade koncept. Vi kan inte bara pusha ut allting. Vi har det vi kallar look for less. Vi tar fram en dyr produkt, jämför den med vår lite billigare produkt och frågar vilken skulle ni köpa? Vilken tycker ni bäst om? Vi får en diskussion om produkten på ett helt annat sätt än om vi bara hade sagt köp den här, 1000 kronor. Vi har lookalike, det vill säga vi tar en kändis och beskriver hur man kan använda våra kläder för att få en liknande outfit, skapa inspiration. Och vi har pick of the week som bara är ren inspiration för säsongen eller för just den veckan. Det börjar bli varmt ute, då kanske är det här du ska ha på dig. Och det här är någonting som leder till ett ganska högt engagemang ofta. Här var en lite rolig kampanj vi testade. Tänkte ut på Facebook mot våra fans och sa att vi kommer ge 50% rabatt på någon av de här tre produktgrupperna. Vill ni ha det på underkläder, vill ni ha det på skor eller vill ni ha det på jeans? Ni bestämmer. Och så gjorde vi en liten poll där de fick rösta helt enkelt på Facebook. Det här spred sig ganska snabbt, det blev viralt. Man ville att vänner, familj, hjälp. Jag vill ha 50% på skor. Ta bort någon som håller på att rösta på jeans. Sammantaget så fick vi på 3 dagar in 5000 röster. Det som vann var skor. Precis som blocket visade så var Converse som var otroligt populärt just då. Och vi fick in 800 ordrar tack vare den här kampanjen som kostade oss väldigt extremt lite att göra. Så det är ett exempel på hur vi jobbar också med lite alternativa kampanjer, alternativ kommunikation som är anpassade till den sociala kanalen. Och inte bara vanliga att push, push, trycka ut ett budskap. Som sagt, vi skapar inspiration och det leder oftast till köp. Här frågar kunden, har ni skorna hos er? Coola. Ja, då ger vi dem en länk. Det är inte alltid vi länkar och berättar om pris direkt. Det är hellre att vi har ett pull, att vi har ett sug efter det. Allt engagemang kan inte alltid vara positivt. Vi trodde att jumpsuit skulle vara the next big thing en säsong. Det visade sig inte riktigt vara så. Pyjamas, ful. Älskar jumpsuits, men denna var verkligen inte lyckad. Ska man ge sig ut på det här sättet så måste man vara hårdhudad. Framförallt måste man vara redo att stå emot sin brand manager om man har en sån eller marknadschef. Man måste vara redo att ta sina inköpare eller produktchefer och säga att det här är okej, det här bygger trovärdighet. Låt dem säga att den är ful. Vi lyckades ändå sälja 20-25 stycken tack vare det här. Trots att vissa ratade det totalt. Man ska inte underskatta kundtjänstärendena. Vi blev ganska överraskade av antalet kundtjänstärenden.
och har idag mer eller mindre en heltidskundtjänstanställd som bara jobbar med de sociala kanalerna för att ta hand om de löpande sakerna som kommer in. Här är på Sellbe-sajten den svenska, en dansk kund som känner sig helt totalt lurad och vill varna världen för oss att vi är det sämsta företaget som finns. Om ni läser och följer där lite grann så lyckas vi faktiskt rädda situationen. Så det som vårt callcenter i Danmark inte har klarat av på en månad, det lyckas vi genom våran så att säga dedikerade sociala medieperson lösa på 24 timmar. Läser ni längst ner så är ni helt plötsligt jättenöjd. Så att från att ha varit något väldigt negativt så vänder vi det till något väldigt positivt. Återigen, viktigt att bemöta, att föra upp det här och visa andra kunder att vi inte är rädda att ta dialogen. Vi har som policy att aldrig radera något inlägg, vare sig på vår egen sajt eller på sociala medier-sajterna, om det inte är personangrepp eller direkt olämpligt innehåll. Men är det bara negativt om produkt eller oss, då låter vi det vara. Och sist men inte minst, ibland är det bra att bara vara lite social, för även det driver försäljning och varumärke. Det var Melodifestivalen, svenska folkets favorit. Så vi frågade bara, ska ni se? Vem tror ni vinner? Vi fick 41 kommentarer på mindre än en kvart. Hallens har ingenting med Melodifestivalen att göra. Vi ville bara prata lite grann med våra kunder och se vad de tycker och tänker. Och sen så gratulerade vi vinnaren, precis som många andra också hjälpt oss att göra, på vår fanpage. Ja, det var allt. Ska vi blanda in panelen på en gång om ni har någon fråga? Ja, jag fick ju till uppgift att förbereda frågor på dig. Och jag har skrivit ner 13 frågor, men du har svarat på dem alla. Så jag tycker det är jättebra. Jag tycker att om man är en mindre e-handlare, man sitter här i publikum eller här, och ska till sig en av de här sociala funktioner, eller en konkret sak som jag ska gå hem och göra nu, är de saker I gör. Vad är den bästa sak I gör? Tittar man on-site så är det kundkommentarer, rating och reviews, utan tvekan. Talar man off-site och du vill gå ut till sociala medier, Facebook utan tvekan. Det är de två. Okay. Vi har lite ont om tid, men tack så jättemycket Freddy för att du kom och var så generös med information. En applåd till Freddy.